men vi ska ha en jätteintressant debatt om konstens autonomi i kulturpolitiken, och med särskilt fokus på den regionalisering som pågår av kulturpolitiken. Hotar den, eller kan den stärka konstens autonomi? Kan den så kallade principen om armlängds avstånd upprätthållas? Nu ska jag hugga en paneldeltagare. Ja. Hej, jag heter David Karlsson och kan moderera den. Jajamensan. Jag gjorde en intervju där precis om ja, passar väl utmärkt. Ja. Om dagen. Ja, jag byter några ord. Så att, nej, men det här kommer ju intressanta paneldeltagare. Ja. Så att det är en stor och kunnig panel, och vi ska vända och vrida på den här frågan, så det ska bli jättespännande. Det är sammanfattat 2 minuter alltså. Ja, det var en väldigt idérik panel som nog är svår att sammanfatta, men en central fråga som formulerades väldigt väl var hur finansierar vi det som vi ännu inte förstår? På vilket sätt kan det kulturpolitiska systemet tillhandahålla resurser för konstnärlig utveckling? Wilma af Klint förstår vi nu, som någon sa i panelen, att hon är en fantastiskt framstående konstnär. Men det tog 80 år innan detta erkännande kom. Ja. Och hur ska då det kulturpolitiska systemet kunna matcha de processerna? Fick ni några förslag där? Nej, inte något som utarbetade. Det var ett par politiker med i panelen, och det fanns väl kanske inga nya förslag sådär. Men jag tycker nog att många i panelen också hade en förståelse för problematiken sådär. Och det är hoppingivande naturligtvis. En sak som jag tror att de som förstår hur konstvärlden fungerar och förstår processerna i hela det kulturella, i kulturlivet, förstår är alltså behovet av fria pengar. Vi har en, i jämförelse med andra europeiska länder, vi har en stabil kulturpolitik. Men väldigt mycket av de resurser som vi avsätter, de skattemedel som går till kulturlivet, är uppbundna år från år i fasta åtaganden och fasta kostnader. Och det är bra, men det räcker inte. Problemet är de här fria resurserna som saknas såväl nationellt som lokalt ofta. Och det, ja, ska vill man stärka kulturpolitiken, så tror jag att man ska rikta in sig på det. Okej, tack så mycket.